Hej! Spelare i Sverige. Vad är det? Bra, höger. Och höger. Vad jag är inkonsekvent med dig. Ja, går man så till halsen. Kom höger. Bra. Erik Andersson alltså. Vikarierande forward den här kvällen. Bra. Det har varit ett par gånger den här säsongen. Erik Andersson är här. Ja, det skulle kunna bli en liten sån på höger så där. Höger. Bra. Höger. Killen Andreas Pilger, 28:e säsongen i klubben. Kommer från sig tillbaka. Haft sitt spel här i matchupptakten. Höger. Bra. Bra. Det lösa skottet med problem. En ganska enkel punkt för Norrland att plocka åt sig i det läget. Norrland som gillar att styra sitt försvar väldigt hårt. Han pratar väldigt mycket om Ja, matcherna. Ander tar tunga. Mållösa sliter, men Han får en lite gratis chans här när pucken studsar lite fel av. Norrland kommer ut och gör kanonräddning. Men sen det som händer efter är väldigt intressant. Luleå har ju värvat och satsat på väldigt lätta, korta forwards. När man ska in och kampa som retur, då ligger två Luleå-spelare ner. Har ingen möjlighet att ta det. Man möter backar som kanske är lite större och starkare, vilket gör att jag tror att Luleå har problem. Nu får in de här skitmålen tack vare att man är lite rätt. Vi ska fortsätta det resonemanget nästa avblåsning. Vi följer här istället. En lång passning från Norrland. Tänk för Linköping är faktiskt då. Luleå, kortast i elitserien och på näst lättast. Mycket spelar in när man just ser på det som vi pratar om. Det är klart att det spelar stor roll. Det skiljer ganska mycket. Jag tror det är 3 eller 4 centimeter. Tjej, vad fin du är! I det här fallet till Linköping. Det är klart, när man ska in i de här närkampssituationerna. Väger man lite för lätt. Bra, duktig! Bra, duktig här. Jo, jag ser ju inte vad som sätter passen man. Ja, duktig! Ja! Aj, vad duktig tjej! Oj, vilken duktig fin! Duktig fin, det var så. Bra! Bra! Ja, duktig! Duktig tjej! Vad du kan! Oj, och bra! Duktig! Aj, vad du kan! Oj! Vad fin du är, tjejen! Ja. Fin! Ja, bra! Bra! Kom igen då! Bra! Oj! Kom igen! Du kan! Ja, du kan! Kom igen! Aj, så fin! Jag kämpar! Jo, bra!